Så småningom samlades alla barnen, predikanten, fröken Kvist och fröken Larsson, för att ta farväl av Katitsi när pappa Taikon kom och hämtade henne. Han hade rakat av sig skägget och Katitsi tyckte att han såg mycket snällare ut nu. Och när han tog henne i famn vågade hon se till och med på att slå armarna om hans hals och krama honom. Fröken Kvist snöt sig ljudligt och torkade en tår ur ögonvrån. Klädd i sin finaste klänning och med dockan som hon hade fått av cirkusfolket vinkade Katitsi genom bakrutan på pappa Taikons gamla teford medan predikant Pettersson, fröken Larsson och alla barnen sjöng. Röd och gul och vit och svart, gör detsamma har han sagt. Jesus älskar alla barnen på vår jord. Röd och gul och vit och svart, gör detsamma.